God morgon! Nu har vi fått tillbaka strömmen. Vi har strömmat brott från klockan 9 igår kväll. Till i morse. Vi fick nu veta att det var en propp som gått i vårat hus. Det var jobbigt. Det var väldigt varmt i natt, så fläkten funkar inte. Ja. Igår hade vi, åt vi mat med barnen. Eller vi åt egentligen före dem, för de äter så himla sent. Det var jätteäckligt. Ingen god mat alls. Och det kändes lite jobbigt. Frågan är om vi typ aldrig mer ska äta där på barnhemmet. Kanske. Barnen var väldigt nyfikna men vågade inte säga så mycket. Så det var typ 15 par ögon som stod glömde på. De hade en sväljkarta i barnrummet. Japp. Så de var koll på att vi skulle komma. Annars, kocken är jättejobbig som sagt. Fortfarande. Nu ska vi gå. Hej då!